är som en gummiboll, kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Jag är en gummiboll och du bollar med mig som du vill. Blott en gummiboll, raring, det är vad du gjort mig till. Jag borde säga nej när jag vet du narrar mig, men som en gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Ja, Emmy. God morgon. Det är dags att börja fara nu. Var det idag som vi skulle till dina föräldrar? Marianne och vidare i Stemmo? Jo, vi skulle där 11:30. Jag får rusa på. Det är nog fint här i Stemmo. Du är sen. Det var mat för länge sedan. Jaha. Vad är det så sent? Men... Vi måste gå ifrån hem. Jag ska på jobb imorgon. Ja, okej. Varsågod, där är din Bia special. Hör du Bia, hur är det med truven?
Jo, nu är det riktigt bra. Ja, lika liten som sista sågade. Jo, alltså, han växer inte mer. Han är sån här sällsynt kambodjansk dvärgminigris. Ah, ja. Jag vill hem till Stenmo. Jag slutar jobba här då. En knorrdrink, tack. Jag kommer. Det sa vi med Marianne och mina mainos och tappat och kanske att ta visi och kampeksam. Vi anländer till Marianne, landstigningschef från tecken 5 och 8. We arrive in Marianhamina. Ja, kom in. Morgens. Jag skulle sluta jobba på Silja Line. Ja. Okej. Ja. Vad har du för orsaker? Jag skulle vilja bo i naturen i Stenmo. Där det är mycket trevligare. Ja, okej. Okay. Fyll i de här pappren här. Ja. Tackar. Ja. Ja, då ordnar vi det. Där. Ja. Ja. Du kan gå hem imorgon när båten kommer till Finland. Ja. Ja, imorgon morgon alltså. Ja. Ja, det blir bra. Ja. Så då säger vi så då. Ja. Så. Då är vi färdiga då. Ja. Ja. Tack. Jag tar en morgonpromenad.
Ja, det är nog roligt att ni har flyttat hit, men... Var ska ni riktigt sova? Har ni något ställe att sova då? Nå, vi har ju bastun. Eller sen så kan ni sova i tält. Nå, då tar vi väl tält då. För i bastun blir det i alla fall för trångt. Eller vad är ni? Ja. Jag är nog riktigt expert på att sätta upp tält, ja. Godnatt, Emmy. Vi sover nog i bastun istället. Jag ska på promenad. Jag ska på promenad. Jag ska på promenad. Jag ska på promenad. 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 Det var nog skönt att få sova lite. Nå ja, men det var ganska trångt. Nå ja. Jag tar en morgonpromenad. Ja, men... Tryn är borta. Jag har sökt överallt. Här är ett brev. Vad står det? Di, Bia och Emmy. Jag är i Sibirien. Tryne. Han är i Sibirien. Va?
Jag måste fara efter honom. Jag sticker. Men vänta! Lite packning! Ska det faktiskt vara nödvändigt med den här tullkontrollen? Jag var här i flera timmar redan. Trynen måste ha ganska långt försprång redan. Tillbaka i Sibirien. Termometern visar på -30. Nu måste jag hitta Tryne. Well, well, if it isn't my old friend Bia. Se det, mafiabossen, för det är Silja, mafiabossen. I'm not a mafiaboss anymore. My name is Dmitry Ivanov. Just call me Dima. Does it have to be so cold? Yes, I have been thinking about that too. Let's go look at my new invention. Is everything good back there? Yes. Yes, very good, thank you. Inside this door is my invention. This is my invention. It will make summer in Siberia. The temperature will be around 30 degrees Celsius plus when I turn this on. I call it Summer 3000. I built it myself. But how does it work? I don't know. Well, this is my plan. Uh,
What is the brain? Without that part, nothing would work. I'll turn this on now. I flera veckor. Skulle du vilja ha något till kaffe? Jo, det skulle ha gått med lite aftershave. Menar du inte after eight? Nej, aftershave. Mina pengar är slut och jag skulle behöva en drink till.
redan missat resan till Vilnius och till Darwin i Australien och Kunming i Kina och Louisville, Kentucky, Santiago de Chile, Lidköping. Jag tar efter han. Kommer ni med? Jo, vi kommer. Jag måste byta kläder. Aha! Jag öppnar en bar. Det var varmt här. Jag tycker det är kallt, ja. Vad säger du? Det är ju plus 30 grader säkert. Jag tycker det är kallt, ja. Var kan bia vara? Aha! And there's a vodka. Bia! Emmy! Kom hem! Nej! Här är varmt och skönt. Hemma är det nästan bara regnigt hela tiden. And what do you want? A beer, please. A beer? You must be a tourist. Yes, I'm from Finland. Ah ja, pratar du svenska? Jo, jag och min familj är här med båt. Dima! Kom igen. I have a plan. Oh, and what's that? Siberia now has lots of tourists and lots of incomes. We should be an independent country. Oh. I now proclaim Siberia an independent country. I will be the president and my friend Bia will be the prime minister. And this is our beautiful flag, designed by me. Mr. President, why did you recognize the independence of Siberia? Well, I just thought it was good to get rid of that city. It's always cold there. But then Russia will not be the largest country in the world anymore. Yeah. We'll just take over multiple countries in Europe. That's not enough. Then we'll take Africa and Asia too. But what about the natural resources in Siberia?
Well, I still hate that Scots shit. And stop questioning me. In Russia we have democracy. I won the last presidential election. Just look at the results. Let's cheer with vodka for getting rid of Siberia. На здоровье! Det här är svenska nyheterna klockan 21. God afton. Russia has invaded Europe. Nu har de ockuperat Asien. This is the Third World War. Här kommer världskartan så som den ser ut idag. Who's gonna take over USA too? Since the moment's dead! Bia, have you heard about the Russians? Yes. They are really crazy right now. Yes, but... all this stuff about independence and all that, I think it's pretty stupid. Hey, what's that? Oh, it's my dog, Vodka. Bitte och Vodka! Gesundheit. Yes? Mr. President of the United States, we defeated your armies in Mexico and Canada. Are you giving up? No! We've got to drop a nuclear bomb! Mr. President, where are we gonna drop it?
sådana skills every American, but that not harm anyone in Canada or Mexico. Yes, sir. Mr. President, there is no such place. There has to be. No, Mr. President, there isn't. We've got to kill the Americans. We need that area. Why? I don't know. Yellow. Howdy. Could you just help me by killing Ivanov? That way it would be easier to take over Siberia and That way it would be easier to take over America. You're crazy. What? You think I'm crazy? Yes. Have you opened that Subway restaurant yet? Yeah, I'm not visiting Irkutsk if there's not a Subway restaurant in every corner. Yeah, I like Subway. Yes, bye. Come in. Hej, Bia. Vad händer här? Vi ska ha en stor självständighetsfest ikväll. Det blir soppa också. Känner du aldrig att det du gör är fel? Varför skulle jag det? Jag lever ju lyxliv här. Men du har startat ett världskrig! Nå, inte egentligen. Det var Ivanov som sa att Sibirien skulle bli självständigt och Sacharov som startade kriget. Det kanske var jag här med det. Jag får försöka få dig att förstå på det enda sättet som jag kan. Genom att sjunga. Okej, sätt igång! Hej, hej! I know there's something in the wake of your smile. I get a notion from the look in your eyes. Yeah, you built a love, but that love falls apart. Your little piece of heaven turns to dawn. Listen to your heart. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why, but listen to your heart. Before
wasting the time. Yeah, they're swept away, and nothing is what it seems. The feeling of belonging to your dreams. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going. I don't know why, but listen to your heart before you tell him goodbye. Blev han så rörd? Nej, jag skär bara lök. Förresten, rörd. Skulle jag kunna röra om i soppan på vägen ut? Den står i köket. Bia, Emmy behöver dig. Bia, hör inte på han där. Du lever i lyxliv här. Varför skulle det vara bättre någon annanstans? Bia, nu lyssnar du på mig. Just one more thing I'd like to add. She's the greatest love I've ever had. Fly on the wings of love. Fly, baby, fly. Dima! Stars above. What for did all? Han hotat mörda mig för 3 år sedan. Men det är 3 år sedan vi... Han ska dö! La mer, des reflets changeants sous
grannar i den andra båten. Excuse me. Emergency. Ja, den startar inte. Ursäkta, det här är min båt! What? Is there someone else in this boat? Nu har jag dig! Not for so long. Aj! Aj! Då är vi säkert av med Dima för gott då. Nå, man ska aldrig vara för säker. Nej, det kan man ju. Ah, här kommer polisen och räddar ut allting. Bra! Men, vem kontaktar polisen?
Bryne. Nu far vi hem. Jo, jag har lite ostbågar som har stått framme i några veckor. Mm. Nu ska jag laga en milkspecial. För som en gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Jag är en gummiboll och du bollar med mig som du vill. Blott en gummiboll, raring, det är vad du gjort mig till. Jag borde säga nej när jag vet du narrar mig. Men som en gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Jag har flytt från dig. Jag har jag vet gjort slut. Men så ber du mig också, är det som förut. Att som en gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Jag borde säga nej när jag vet du narrar mig. Men som en gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Ja ha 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 ha. Bolla bolla med min kärlek. Bolla bolla med min kärlek. Oh, jag är en gummiboll, en liten leksak i din hand. Blott en gummiboll som du leker med blott ibland. Och när du sedan tar mig i din famn så viskar du en annan ett namn. Men som en
Gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. La mer. On voit danser le long des golfes clairs. Oh, des reflets d'argent, la mer. Des reflets changeant sous la pluie. La mer. Oh, j'ai l'été. Excuse me.